Utredningen kring den 41-åriga kvinnan i det så kallade Arboga-fallet växer. Hon misstänks nu också för att ha försökt mörda sin make i samband med en semesterresa 2015. Kvinnans make hittades död i Hjälmaren i augusti 2015. Men under en semesterresa till Egypten tidigare under året misstänks 41-åringen enligt de nya uppgifterna för att ha injicerat maken med gift, detta uppger VLT. Åklagare Johan Fallander vill inte kommentera de nya uppgifterna. Han medger dock att kvinnan är misstänkt för ytterligare ett brott. 41-åringen sitter redan häktad för mord respektive mordförsök på sin far och mor i en sommarstuga utanför Arboga i augusti i år. I förra veckan delgavs hon också misstanke för mord på sin 42-årig make.